Ja, väl, hej och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag så har jag fått in dotters bil här. Hon har varit och besiktat den och den gick igenom faktiskt med en sån här etta eller vad man nu ska kalla det för. Ja, jag kallar det för etta för det var ju så det var förr i tiden i alla fall. Att hon har fått ett påpekande men hon behöver inte ombesikta bilen. Hon behöver bara fixa till det. Och hon har ju såna här mjölkiga framlampor. De här plast. Så jag tänkte att vi skulle se om jag kunde polera upp dem. Jag har ju ett sånt där gammalt kit. Jag ska hämta det förresten. Jo då, det fanns där i skåpet. Jag har ju sånt här kit från Mothers. Ny lens. Now lens. Hoppas jag har kvar lite sandpapper och grejer i. Ha lite, ja men det här ska man nog kunna få till något. Det är ju sånt här du kör med skruvdragare bara så ska det bli som på bilden här. Förhoppningsvis. Men jag tänker, vi kör väl bara på och så vi blir färdiga någon gång idag. Innan vi börjar så ska vi se till så att det är riktigt rent här först. Tar en APC. Det har blivit väldigt skumt. Väldigt skumt här. Det är alldeles fnuskigt här. Undrar om det ligger något gammalt kem på här eller något. Inte en aning vad det är för någonting. För att vara riktigt säker på att jag ska få det riktigt, riktigt rent så kör jag en sån här Pingens Surface Prep. Det är typ en isopropanol. Som tar bort det sista, om det nu skulle vara något kvar. Ska vi bara ta och maskera kanten här ifall vi råkar komma utanför. Så där tänker jag bli jättebra. Eller vi kanske tar lite till. Då tar vi första steget. Vi ska våtslipa med ett 800 papper. Och så ska vi se om vi får bort det här. Vad det nu är för någonting. Väldigt konstigt det där. Ja, det släpper. Eller släpper, det blir nedslipat. Nu är det ju det där gamla pappret jag hade på tysken som jag kör med. Jag har ett till men jag tänkte att vi sliter ut ett i taget. Jag ska inte trötta ur er med det här. Jag fortsätter och gnor på här så återkommer vi när vi byter sandpapper sen. Då är jag färdig med 800 pappret. Jag har torkat av dem och nu har vi ju en fin yta här. Det här fortfarande strävt. Jag vet fasen vad det här är. Nu ska vi i alla fall gå på 1500 papper. Jag börjar med den begagnade jag har och sen så kör vi på med ett nytt papper på slutet.
Men det är här när man börjar få bort de grova reporna efter 800 papper som man börjar känna. Det finns nog hopp om livet. Men jag fortsätter så här så tittar vi tillbaka när jag har slipat färdigt. Ja, men här har vi nu då ett resultat efter 1500 pappret. Och det blir bättre. Det blir bättre. Men nu är det 3000, eller är det 3500 jag har? Som vi ska lägga på. 3000 var det. Och nu är det som en liten gummikudde här på. Ser man lampan bättre och bättre här inne till. Men vi gör väl som förut. Vi återkommer när jag är färdig. Så. Då är det väl bara polering kvar. Då har vi poleringstyget kvar. Ja. Den ser lite sådär skum ut skulle jag vilja påstå. Den här då, precis som den har blivit lite gammal. Se här om ni. Den är den här liksom sprucken. Men det är det vi har, så det är det vi får jobba med. Jag måste ju säga en polermaskin står ju rätt högt på önskelistan. Jag tror det här i all ära, men det är ju leksaksnivå. Tycker jag i alla fall. Men jag fortsätter med den här så ser vi slutresultatet efteråt. Då ska vi torka av och se resultatet. Jag är inte nöjd med det om jag får säga det själv. Ja. Så som det såg ut i kameran så tror jag att det ser bättre ut än vad det är i verkligheten. Det är fortfarande väldigt mjölkigt. Ja. Det är som bäst, det är den här kanten. Som har blivit extra nedsliten när man har gått över här. Där har den blivit bra, man. Nej. Jag tror faktiskt det är bättre med att köra polermaskin och sån där ulltrissa. Men det ska nog duga i alla fall för besiktningarna. Det är ju bättre än vad det var innan. Då har vi resultatet. Här är det fortfarande väldigt mycket kvar. Men det är ju bättre tycker jag än vad det var innan. Ja, man kanske skulle kosta på sig lite mer nytt papper. Men jag hade ändå så både ett nytt 800 och ett 1500 papper, så att det kan man väl inte klaga så mycket på. Medlet hade skärt sig, det såg inte så roligt ut, och som jag kanske sa där så tror jag ju faktiskt att det är en höjdare, det vore en polermaskin istället. Det här med skruvdragare, det är inte riktigt lyckat. Jag tänkte att vi ska väl avmaskera också innan vi avsluta videon.
det här blev inte alls bra. Jag är inte alls nöjd med det här resultatet jag fick idag. Här där skarven är, där har jag fått det fint och bra. Jag hade behövt slipa på hårdare. Och här uppe igenom, ser ni var jag är någonstans? Så är det ju det här sträva. Vad det nu är för någonting. Hur det ens har blivit. Det är liksom uppluckrat. Ja, det är ingen vidare. Det är tur att blinkersen går ut i den plasten där. Annars hade man nog i banden men inte satt en blinkare. Andra sidan, ja, nu är den blöt där. Jag kan inte påstå att det blir bättre. Så vi får nog alltid titta på något annat för att få till det här. Ah, hur som helst, det var ju i alla fall ett försök till att få till dem. Det är inte alltid det går så bra. Men vi provade ju i alla fall. Vi provade ju i alla fall. Skulle nog behöva skaffa en riktig maskin. Det är nog så det är bara. Hur som helst. Jag kan inte riktigt släppa det. För jag tyckte det funkade rätt bra på tysken. Men det var ju betydligt mindre lampa. Ja. Men det har ju stått nästan 2 år. Och en vinter säkert ute i kylan. Den var ju sprucken där. Sista medlet, men jag fick aldrig riktigt slipat ner det från tillräckligt med pappret. Ha det gott, vi syns snart i en ny video. Hej med er.